1992 så skulle jag köpa en kokt med bröd. Då Ingmar Bergman kommer gående. Och jag vänder upp mot honom och säger: Ingmar, får man bjuda på en korv? Han ser på mig och säger: fan heller, far åt helvete din jäkla skata. Oh, som jag skrattade, som jag skrattade.